Drottning Hackas grav har förlagts till flera platser. Den mest kända är Svensbydösen i Säve på Hisingen med beteckningen Säve 57-1. Dösen, i detta fallet en så kallad långdös, är den enda kända i Göteborgs kommun och samtidigt det äldsta kända byggnadsverket i kommunen. Sommaren 1978 företogs en arkeologisk utgrävning av dösen eftersom graven låg i vägen för den planerade norrleden. Det kunde då fastslås att det verkligen var en dös, som dock hade skadats svårt av skattsökare i jakten på en guldring, smidd av en jätte, som enligt sägnen ska finnas i graven. 1979 återuppbyggdes dösen ett stycke från sin ursprungliga plats, cirka 10 meter längre österut i samma sluttning. Svensbydösen byggdes för cirka 4500 år sedan vid en havsstrand, eftersom havet då stod 15 meter högre. Ursprungligen bestod kantkedjan av 15 stenar, bara 5 hittades uppresta vid utgrävningen. Stenarna är av gneis och merparten har brutits ur en bergshöjd cirka 250 meter nordväst om dösen. I genomsnitt väger stenarna mellan 1 och 2 ton och takblocket uppemot 3 ton. Mellan stenblocken fanns så kallade kallmurar. Tunna flata stenar staplade på varandra upp till en halv meters höjd som stöd för kammaren och kantkedjan. På takblocket finns ett tiotal skålgropar inhuggna, eller älvkvarnar som de också kallas, vilka har använts för att offra i. Drottning Hacka är en legendarisk gestalt som förekommer i flera sägner från Västsverige. Det finns flera variationer på den sägen där hon är huvudgestalt. Huvuddragen är följande. Drottningen ska ha varit gift med en kung som under en hungersnöd i landet ska ha föreslagit att var tredje människa borde dödas för att spara på födan. Men drottningen ska ha avrått sin make från att döda sitt folk och istället ha föreslagit att de borde förses med en hacka och korn för att bryta ny åkermark som kunde odlas upp. Kungen ska ha tyckt rådet var gott och följt det, och från det ska drottningen ha fått sitt namn. Här är en skiss över Svensbydösen. Under yngre stenåldern infördes jordbruket och kallas för bondestenåldern. Odling och boskapsskötsel innebar att människorna blev mer stationära. Man hade hundar, kor, får och grisar som husdjur. I vissa regioner byggdes stora monument som stenkammargravar, megalitgravar. Husen var 10-40 meter långa och byggdes av material som fanns på platsen, till exempel trä, lera och gräs.